gå halva vägen fram. Gå helt fram, ställ dig framför. Sätt dig på huk och så lockar du på hunden. Kitten, kom på. Jag kom. Var är du hen? Jag kommer då. Jag kommer. Var är du hen? Jag kommer då. Ser du då? Ja, och jag står ute på plan. På väg upp. Där kommer du. Jag kom då. Jag kom då. Jag kommer då. Där är du. Jag kom då. Jag kommer kitten. Jag kom då. Jag kommer du flink. Ja, bra. Ja, vad bra. Jag kommer. Jag kommer. Jag kommer. Jag flink hjälte. Jag kommer. Ja, bra. Åh, så flink. Ja, bra. Du var flink. Ja. Jag var flink hjälte. Ja. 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 Kan du komma hit så ska vi gå lite motionsspår. Så. Kan du gå förbi, fylla en koppel, raskt kan du prata med hunden och vara som vanligt. Kan du snu och komma tillbaka? Så gör vi en snur i tag. Ja, vi kan snur till. Ja, kom här. Så när han så kommer tillbaka igen. Right?